Alla som har rätt att rösta får en anmälan om rösträtt per post eller elektroniskt. På anmälan står ditt namn, valdagens datum och ditt röstningsställe. Du kan rösta på förhand eller på valdagen. Om du inte har fått anmälan om rösträtt kan du kontakta Myndigheten för digitalisering och befolkningsdata. Bekanta dig med kandidaterna redan före valet. Kandidaterna presenteras till exempel i tidningar, på TV och på webben, bland annat på partiernas webbplatser och via mediernas kandidattester. Om du söker information på webben ska du kontrollera källan så att du vet vem som skrivit det du läser. På valdagen får du rösta enbart i din egen vallokal. På anmälan om rösträtt står var du kan rösta. På valdagen kan du rösta mellan klockan nio och 20. Ta med dig ett identitetsbevis när du går och röstar. Det kan vara till exempel ditt pass, id-kort eller körkort. Du kan också ta med den anmälan om rösträtt du fått med posten, men det är inte nödvändigt. På röstningsstället visar du ditt identitetsbevis för en valfunktionär. Efter det får du en röstsedel. Valfunktionären antecknar i vallängden att du har röstat. Ta din röstsedel och gå till ett röstningsbås. Varje kandidat har ett eget nummer. Skriv tydligt på röstsedeln numret för den kandidat du vill rösta på. Du ska inte skriva eller rita någonting annat på röstsedeln. Vik ihop röstsedeln så att ingen kan se numret som du skrivit. Gå till valurnan. En valfunktionär stämplar din röstsedel. Lägg röstsedeln i valurnan. Nu har du röstat. Om du behöver hjälp med att rösta, kan du be valfunktionären eller ett valbiträde att hjälpa dig. Du kan också ta med dig ett eget valbiträde när du går och röstar, till exempel en släkting. I Finland har vi valhemlighet. Det betyder att du inte behöver berätta för någon vem du röstar på. Valbiträdet får inte berätta för någon vem du röstade på. Du har rätt att påverka genom att rösta. Använd din rösträtt. Information om val röstning och partier på justitieministeriets webbplats, www.valfinland.fi.